Vi måste ju höja pensionerna för alla, Johan Persson. Jo, men det är det vi gör. Du har ju nu ett förslag som håller en miljon utanför. Nu höjer vi så att alla får en bättre pension. Jag är väldigt glad att vi nu debatterar pensioner. Det har ju varit en fråga som inte funnits med i svenska valrörelser på mycket, mycket länge. Och nu har till och med de borgerliga partierna känt sig tvungna att presentera förslag på pensionsområdet. Så det värmer ju mitt hjärta förstås. Typiskt nog så vill de halvera vår satsning, så jag är glad att vårt förslag ligger på 1 000 kronor skattefritt i månaden. Men det var bra och viktigt att höra att nu behöver Sveriges löntagare få högre pensioner. Det är ingen hemlighet att liberaler och vänsterpartister, för detta Vänsterpartiet kommunisterna faktiskt, vi bildades av helt olika skäl. Vi bildades för frihet och de bildades för kollektiv där alla ska tycka lika, annars så kan man hamna i fängelset. Det är ingen att tycker idag vill understryka, men vi har ju olika världsbild. Och för mig är det viktigt att det här, när vi ska stödja de mest utsatta pensionärerna, då är det viktigt att man räknar in också stödet till hyra, alltså det här bostadsläget. För mig är det uppenbart att det ska vara ett starkare stöd för den som lever ensam och kanske har mist sin man. Så att det är väl klart att vi står på de utsatta sidan.